Pettson kommer ner. Så har han en Funky Fluid. Ja, han hittade på bolaget. Kommer du ihåg vad det gav för den? Bolaget gissar vi... 59 tror jag faktiskt. Ja, ja, ja. 49 eller 59. Ja, ja visst. 56 kanske. Jag kör på 56. 56! Funky Fluid, Dear Beer, Gummy, Triple Pastry Sour, Sour, Gummy Bears, Passion Fruit, White Guava, Dragon Fruit. Ja, sen stod det faktiskt på svenska här. Det är väl för att de har sålt den till den svenska marknaden där och att bolaget kunde ta in den då. Sen var väl översättningen sådär. Tredje födelsedagens sambryggd med Dear Beer, superfruktig Triple Pastry Sour fylld med mix av passionsfrukt. Ja, det var väl det där vi sa där. Och Gummy Bears, ja. Druckit... 52,90. 52,90, tack så mycket. Jag har ju druckit några härifrån och jag har ju sagt, sticker ut näsan och säger att om inte det här är en femma blir jag förvånad. Det jag avkräver dig sen också, det är ju en bild. Oj, vilket krav du har. Ja. Bra, färgen är inte jätteviktig en sån här. Ganska mörk, snygg. Fint vitt skum. Helt oväsentligt när man dricker en sån här egentligen. Okej. Okay. Give me the... Give me the smell of gummy bears nu då. Ja, men mer bara syrligt och passionsfrukt. Då tror jag ju att gummy bearsen kommer bort lite. Tyvärr, jag älskar ju passionsfrukt också. Men av doften att döma kommer missa sitt mål lite då. Ja. Det är väldigt passionsfrukt, surligt doft. Jo, surligt. Vilken jävla mouthfeel har den där. Den är inte äcklig. Nej. Det är inga ben i den där. Den är väl rensad. Ja. Ja. Annars kan ju liksom en... När det blir... Men alltså nu är en pastry sour. Men alltså en sour kan ju bli liksom tunn. Ja. Och sen blir den väldigt syrlig och sur. Precis. Men det är inte den. Den är liksom fyllig, ja, söt, god. Exakt. Kommer lite du har ju syrlighet den. Ja, efteråt. Du har lite. Men sen är ju... Pastry, i och med att det, precis. I och med att du så har den pastry så blir det här... mouthfeeliga och fylligheten och sötman i en syra alltså. Ja. Ja. Ingen synd om oss. Nej. Jag har tagit in på Untappd. Jag ska läsa det alldeles strax. Jag ska bara inte bli jättepåverkad. Jag kan säga att Untappd-snittet kommer jag ihåg i huvudet. Det var 401. Mm. Det var det ju. Och jag sa ju innan, om det inte är en femma så blir jag besviken och förvånad. Det är inte den solklaraste femma jag eventuellt kommer att sätta. Men jag vet inte, det är där jag sitter och funderar på. Jag vet inte vad jag ska gnälla på som inte gör att det är en femma. Nej. Det är snygg burk också, ja. Mm. Dragon fruit. Som sagt var... Man hade kunnat, hade man gjort den som syrlig så hade man behövt en mer syra. Men nu är det ju en pastry, så nu får, lever ju det upp på ett annat sätt. Men det kunde lika gärna varit en passionsfrukt söt läsk här egentligen. 401. Jag har 14 vänner, säger jag, håller upp tre fingrar. har snittet på 426, lite högre. Ska vi se om någon säger något vettigt då? Nej. 4 säger Wahlgren, Mek skriver 375, där Jens, idiot Jens där, 475, ja, eller inte, var ingen Jens vi känner, Johan Bengtsson 3,5, 48 Patrik Boväng, gul, orange, hazy, klen skumkrona, ja, men den satt, det var ju ändå lite när vi hällde upp, så det tycker jag inte, nej, doft av passionsfrukt och godishalsband. Smak av passionsfrukt och fruktos. True story. Bra syra, bra kolsyra, bra fyllighet, välbalanserad. Det enda jag kan känna att när de säger gummy bears. Han säger själv här godishalsband. Det är väl där jag missar målet lite på. Det är inte så mycket gummy bears.
Det är kanske de där gula gummy bears. Ja. Ja, kanske. Jag sätter det mer som passionsfrukt. De kanske är passionsfrukt, de gula där. Oklart. Så det är väl det man kan knälla på. Blir det underbetyg för det? Nej. Kommer jag sätta en femma? Ja. Det tror jag. Jag vet inte vad det är. Det blir precis under. 4-8 här. Ja, 4-8 för en 9. 4-8, ja. Jag vet inte vad det är. Jag tycker inte den är topp. 4-8 är bra. Det är jättebra. Nu sitter man här bara, vad är det jävla skit? Så bara 4-8 liksom. Vad fan? Det är sånt man kommer ändå komma ihåg den här vårdagen. Mm. Sitter ute och dricker den här. Så det är ju en bra upplevelse också. Nej, men jag tror jag kör 4-8. Är du på 5? 4-75-5 där någonstans. Jag ska bestämma mig sen. Det är bra. Vi funderar lite här. Bra skit. Testa. Tack för att du kom med den här. Mm. Bra jobbat. Bra jobbat. Thank you.